Alexander Petter Hansson. Och Hansson mål, det är mål, det är mål, det är mål. Petter Hansson gör mål. Han gör mål faktiskt. Petter Hansson gör mål för Sverige till 2-0 mot 0. Och om Ibrahimovic mål var ett drömmål, så är Hanssons ett jävla skitmål. Men det bryr vi oss inte ett dugg om. De räknas lika mycket skulle det inte vara.